alltså. Tjenare, Ante här. Det här är en av mina första videos, så det skulle vara kul om ni kunde gilla den här videon och prenumerera på min kanal. Hoppas ni gillar videon och tack för mig! Go loose fast. Shut up. Nice. One low default. One save. Save them. Nice. Rotating from B now. That's stairs. Dead stairs. Fuck! Nej! Kom igen! Nej, min ace! Nej! Nej! Det var ju snyggt som hell! Nej! Ja, bra. Pushing mid everybody. Åh! Ace! Nej! Men asså! Åh! Oh my god, look this! Alltså hur jävla hårt bär Antos? Glock in my rock, 17 shots, no 38.